Ja, hej allihopa. Välkomna till Hur mår Sverige? Och vi har en gäst idag som heter Sven Roman. Och jag själv heter Nils Littorin. Och temat för idag är coronaviruset och pandemin som pågår. Men innan vi börjar prata om den så skulle jag vilja berätta lite vad jag har fått för uppfattning om min gäst. Han är en debattör, läkare, barnpsykiatriker som är ute i debatten i medicinska frågor, etiska frågor och som har blivit en av de mer namnkunniga i den aktuella debatten om coronaviruset, pandemin i Sverige, politiska åtgärder relaterade till denna. Sven Roman, alltså, skulle du bara kunna berätta lite grann mer om dig själv än den här rudimentära inledningen av mig, lite din yrkesval, yrkesbana och kanske också hur kommer det sig att du har blivit en sån ändå framträdande debattör när det gäller coronaviruset? Ja, varsågod. Tack så mycket och tack för din presentation. Det var de orden värmde. Ja, jag är barn- och ungdomspsykiater. Och som jobbat de senaste 6 åren som konsultläkare kan man kalla det för. Något som jag inte önskade på något vis. Jag har väl snarast, skulle jag säga, föraktat hyrläkare, men det var en sån dysfunktionell arbetsplats så jag var så nödd och tvungen, och det visade sig att det har varit väldigt bra för mig att göra det. Och då har jag också sett barn- och ungdomspsykiatrin i hela Sverige. Men jag har också varit intresserad sedan många år av att diskutera medicinska frågor. Det började i Läkartidningen och Dagens Medicin, och sen genom att jag jobbat som hyrläkare så har jag fått tid att ägna mig åt det. Och jag vill gärna påverka sjukvården, och det är ju psykiatrin som naturligtvis är det som ligger mig varmast om hjärtat. Men, och där har jag diskuterat många företeelser inom kanske framförallt barn- och ungdomspsykiatrin. Det har handlat om bland annat unga med könsdysfori, och det har varit andra frågor om apatiska barn och så. Så att jag hade kommit igång och börjat twittra för ett drygt år sedan egentligen, ganska ordentligt. Och var med i media ganska mycket under ett halvt års tid. Och när då covid-19 kom så engagerade jag mig i det. Och kände efter ett tag att det här gör Sverige väldigt bra och de andra länderna går efter en annan linje som inte följer vetenskapen. Och för mig är det ju, i mina intressen är dels utsatta människor, därför det är därför jag också är barnpsykiater, men också evidens, att vi ska utgå från vetenskap och beprövad erfarenhet. Just det. Och innan vi går in på just den vetenskapliga diskussionen och dyker ner i studier och etc. så hur är den aktuella situationen för pandemin i Sverige idag egentligen? För att läser man tidningarnas löpsedlar så är vi på väg mot fullständig katastrof, och vi har aldrig drabbats av någonting så fruktansvärt hemskt som det här viruset. Det är ett dödsvirus, det tar livet av barn, människor liksom ska inte gå ut, man får inte lov att träffa sina barnbarn, människor, gamla människor hålls helt isolerade i månader på ålderdomshem. Alltså det har varit, trots att Sverige har haft en relativt, ska vi kalla det för mild linje med få restriktioner, så har det ändå påverkat vårt samhälle och inte minst klimat, det psykiska klimatet kring media och debatten om detta. Men hur är den aktuella situationen för pandemin i Sverige idag, om vi börjar där? Ja, jag skulle egentligen vilja säga att pandemin tog slut i juni. Vi hade ju många döda i mars, april och maj.
Men man kan också se att vi har haft den klassiska kurvan där det stiger väldigt snabbt. Inte riktigt lika snabbt som i andra delar, för där var det normalt att det steg under 4 veckor och sen har det då sjunkit. Sverige hade en lite längre fas, men sen har det sjunkit och vi har från mitten på juni inte haft någon överdödlighet. Och från mitten på juli har vi haft en underdödlighet. Och nu de sista månaderna i augusti, september och oktober har vi alltså haft en största, den lägsta dödligheten om man ser på de sista 7 åren, den lägsta dödligheten varje månad har varit årets dödlighet. Mm. Så vi har just nu snarare en säsongsvariation som är ett naturligt för alla luftvägsvirus. Det är det som vi har just nu. Okay. Så du menar att den här då, det som man beskriver åtminstone liksom, ja men Folkhälsomyndigheten, media, olika debattörer och så vidare, politiker pratar om en väldigt intensiv andra våg av coronaviruset som sveper över Sverige, och de restriktioner som vi har vidtagit är ju på vissa sätt mer ingripande än de som vi vidtog i våras. Kan du utveckla och förklara vad är det som händer? Ja, man kan verkligen undra vad det som händer. Jag tycker vi tappat huvudet fullständigt. Därför att vi inte är inne i en fas där det är så dödligt längre alls som det var i våras. Vi har också lärt oss att behandla det här väldigt mycket mer effektivt idag. Vi togs på sängen när det kom, så att mycket av den död som var i våras berodde på att det gick så fort. Vi visste inte hur man skulle göra, vi var inte förberedda. Och man kan till exempel titta på, man kan jämföra våren med hösten genom att göra en graf som börjar från att det finns något som heter 7 dagars medelvärde, och då tar man alltså de som har dött de senaste 7 dagarna tar ett medelvärde. Om man tittar på hösten, så började det stiga från att vi hade ett värde som var drygt 3, och sen har det gått sakta uppåt. Om man då sätter in den grafen där man börjar från 3 och det går sakta uppåt, och så jämför man med den i mars där det börjar från 3 och går uppåt, då kan man se att den i mars den går uppåt så, och den vi har nu den går uppåt så. Mm. Och jag tittar på det just nu idag när vi fick nya siffror från Folkhälsomyndigheten. Om man går 2 veckor tillbaka i tiden och tar det 7 dagars medelvärdet, då är det tämligen säkert. Det kommer att ändra sig bara på enstaka decimaler, alltså det är väldigt säkert. Jämför man det dagens värde med det som var motsvarande tid i våras, då var dödligheten nästan 4 gånger högre i våras. Mm-hmm. För det var exakt 3,8 gånger högre. Mm-hmm. Så vi ligger inte alls på den nivån. Mm. Och det finns inget som säger att vi kommer fortsätta att öka lite grann så här. Men vi kommer aldrig komma upp i de nivåerna som vi hade. Och det är inte säkert att om vi kommer att se någonting på överdödligheten de här veckorna nu när det är som värst den här hösten, då är det tämligen marginellt skulle jag säga. Mm. Okej. Okay. Så det du menar är att det finns en ökning av smitta, men den är mycket mindre än i våras, och egentligen borde den då orsaka mindre panik och mindre... Ja, liksom... precis. Därför att, och det finns flera skäl till det här. När den kom i våras, vi tog ut, som jag antydde, livet tyvärr av en del människor därför att vi inte visste hur man skulle göra. Därför att det var panik. Därför att vi hade sett bilderna från Italien där man intuberade och alltså satt in så att man andningen skedde via en maskin. Mm. Man får ner alltså ett plaströr i halsen, och det är det vi kallar för respiratorvård. Och det där i själva verket tog livet av väldigt många. Vi hade inte kortison som vi har idag. Vi hade inte blodförtunnade mediciner som vi har idag. Vi förstod inte att man skulle lägga patienterna i bukläge till exempel. Det var liksom de här 4 sakerna har vi lärt oss. Så därför har dödligheten minskat högst betydligt. Sen är det alltid så vid alla epidemier, de som dör först är de sköraste. Mm. Så väldigt många av dem dog under våren. Så de som har fått smittan idag är inte lika sköra. Nej. Så det är ju några av orsakerna. Vi har lärt oss... det är några av orsakerna till att det är en annan situation
idag. Plus att vi har en immunitet som är utbredd idag. Det hade vi inte våras. Vi hade en viss immunitet därför det finns en preexisterande immunitet som ligger på någonstans mellan 20-50%. Därför att man har haft andra coronavirus och har det vi kallar för T-cellsimmunitet. Så den finns och den ligger i olika studier på visar att det ligger på mellan 20-50%. Men nu har vi ju lagt till alla som har fått en smitta så att den här hösten har vi mer utbredd immunitet. Okej. Och hur kan man då förklara den utbredda så att säga panik eller gränsande till panik i alla fall som finns i alla fall som många medier upplever jag försöker allt vad de kan och piska upp så att säga och politiker går ut och vill markera att nu måste vi ta krafttag och man antyder att Folkhälsomyndigheten och regeringen inte gör det de ska och det är till och med dags för en lockdown nu i Sverige påstår vissa och en sak som jag har funderat på jag menar jag var själv oerhört kritisk i våras, jag skrev flera debattartiklar där jag kritiserade regeringen, Folkhälsomyndigheten för att man hade dåliga förberedelser, man hade ingen skyddsutrustning till personalen. Kommunerna fanns överhuvudtaget inte med i liksom, regeringens krisplan. Regionerna struntade helt i att bygga upp liksom, skyddsutrustningslager och andra saker man ska ha enligt lagen. Ska det finnas en plan för krissituationer? Men det fanns inte. Så att jag har varit oerhört kritisk mot hur Sverige har hanterat pandemin. Men det är ändå saker som jag tycker blir mycket, mycket märkliga i debatten. Och det är till exempel när man pratar om alltså när Folkhälsomyndigheten och där jag bor då, Region Skåne, pratar om sjukdomsfall. Så går man in på deras hemsida och så har liksom sjukdomsfallen i så kallat då covid ökat dramatiskt under hösten. Men så kollar man, vad är ett sjukdomsfall? Det är inte den klassiska definitionen på en sjukdomsfall utan det är bara att man har en positiv PCR. Och för er som lyssnar då, en PCR det är en mikrobiologisk metod för att påvisa att man har ett virus på sig. Till exempel i näsan eller så. Men det betyder ju inte att man är sjuk. Utan man har hittat små delar, små fragment av viruset som man har kunnat amplifiera så att säga. Men den klassiska definitionen på en infektionssjukdom det är ju att man har symptom med hosta, snuva, feber etc. Och att PCR:en, testet alltså, det understödjer diagnosen. Men nu har det blivit tvärtom. Har du noterat detta också? Och tycker du att har absolut rätt. Och det vet ju du som också är läkare. Att man börjar med symptom. Folk söker till sjukhus eller vårdcentral med symptom. Och då, för att ta reda på diagnostik, så tar vi prover. Och vi vet att hälsoundersökningar där man gör prover på folk som är helt friska, de är fullständigt meningslösa i allmänhet. De ger snarare en falsk trygghet. Man kan inte sålla ut de som skulle kunna få en sjukdom så småningom. Man fångar inte de som har någonting som kanske är på väg att komma nu, men om man friskförklarar de som kanske blir sjuka. Och det är samma sak här, PCR-metoden är tämligen, alltså som masstestning, som testning av friska är helt värdelös. Och det är därför, det är ju ett skäl till att vi också har väldigt många positiva idag för att det är väldigt många falskt positiva. Det finns tre huvudskäl som jag har förstått av varför det blir falskt positivt. Ja, egentligen kan man till och med prata om fyra faktiskt. Tekniken PCR där mångfaldigar man någonting flera gånger, 30-40 gånger så att det blir biljoners av någonting. Enormt mycket. Och då finns det först ett gränsvärde. Och det här har skrivits bland annat om i Läkartidningen. Så att når man inte över det gränsvärdet så ska det betraktas som negativt. Men där gör man olika på laboratorierna i Sverige till exempel. Så det är ett skäl. Ett annat är att det är cold positive, alltså kallt positiva.
Och då hittar man ett fragment från när man varit smittad tidigare. Det kan vara flera månader tillbaka i tiden. Mm. Men man har ingen pågående infektion. Man smittar absolut ingen. Det är det nummer två. Nummer tre är att PCR-testen får man ett antal falskt positiva. Och låt säga att den har en, är så säker så att det bara är 1% som är falskt positiva. Så säkert är det inte, men låt säga att det är det. Har man då i befolkningen 10% som har smittan. Vi har alltså 1000 personer, 10% det är 100. Och så är det falskt positiva 1%, det är 10. Då får man 110 personer. Det vill säga 11% och den korrekta siffran är 10%. Det är när vi har, men har vi väldigt låg andel, har vi bara 0,1%, en på 1000, då får du en positiv, men du får fortfarande den där 10 falskt positiva. Då får du svaret att 1,1% är smittade när det rör sig om 0,1%. Mm. Det blir 10 gåner för många. Mm. Så det hamnar man i när man då är, det är väldigt få som är smittade. Du kommer aldrig komma ner till att det är 0 smittade. Mm. Fast därför att du kommer alltid få 1%. Mm. Eftersom 1% är falskt positiva. Och sen är då det, och sen har vi det fjärde anledningen är att idag masstestar man, testar så många, och då är det människor som aldrig har varit med och testat förut. Och det här vet du ju också som läkare, att vi är ju ett lärlingsyrke, vi lär ut ett hantverk. Man blir duktig när man har haft många patienter. Men gör man det här för första gången, då blir det väldigt mycket fel. Mm. Och då blir ju liksom frågan igen då, vad är det vi sysslar med när vi testar en massa friska människor? Och man har liksom då, för att i Region Skåne där jag bor, så hade vi under liksom den första fasen av pandemin i våras, så kom, från början fanns det ju brist på tester. Så då var vi ju liksom i ett motsatt läge, va? Jag menar, jag minns själv att vi hade patienter som vi inte kunde testa för att det inte fanns, men som hade symptom som vi inte kunde testa för att det inte fanns material. Men sen kom man väl upp i liksom en 2-3 tusen tester i veckan, och det ökade successivt så att säga, va? Och man testade de som var sjuka. Men nu testar man ju då kanske 10 gånger så många, 30-40 tusen. Och man har även en väldigt frikostig policy där man liksom, där folk själva kan beställa test. Mm. Och i, jag menar, i vissa landsting har man inte ens behövt ha något subjektivt, alltså egenupplevt symptom för att testa sig, utan man har bara, jag vill testa men jag ska gå på fest så jag måste kolla att jag inte, alltså. Mm. och nu så är det ju brist på tester igen. Ja, men det här är så vansinnigt, det är så korkat. Man skulle inte ha testat några alls som inte haft symptom. Det ska vara nummer ett. Man ska testa de som har symptom, man ska testa vårdpersonal och äldreomsorgspersonal. Och så börjar man där, och sen ska det vara folk som har symptom. Och man borde nog ha sett till att de kommer till en vårdcentral och det görs en bedömning först. Mm. Låt mig återvända bara till det du sa. Jag tror att många nog fastnade vid det också när du säger att pandemin tog slut i somras och att det vi har nu är en, vad är det egentligen om man ska sammanfatta det, vad är det som vi har nu? Jag tänker att en andra våg, ja, då måste ju ha en överdödlighet, så tänker jag, det är liksom min definition, och det, jag tror inte vi kommer få det i Sverige, eller så blir den väldigt diskret. Och för de som inte kan begreppen, jag kunde inte heller det begreppet särskilt väl innan den här pandemin. Men vad betyder överdödlighet? Man jämför med tidigare år dödligheten dag för dag, för den skiljer sig. Det dör alltid mest personer i vår tempererade zon under vinterhalvåret, därför att vi vistas inomhus och då smittas vi med luftvägsvirus. Och då har Statistiska centralbyrån sammanställt det här väldigt fint. Och då, den bästa statistiken, det har de när den är också anpassad till befolkningsmängden. Vi har ju ökat vår befolkning i Sverige senaste decenniet. Och tittar man då på
Sveriges överdödlighet under det här året 2020, så ser man att vi har haft en kraftig underdödlighet innan pandemin slog till. Det är också ett skäl till att vi har drabbats mycket hårdare än de nordiska länderna. Och faktum är att av alla EU-länder, inklusive Storbritannien och Norge, så har vi haft den största underdödligheten 18 månader före pandemin slog till, alltså de två influensasäsongerna före. Så vi har haft väldigt många sårbara individer. Sen ser vi då en överdödlighet i mars, april, maj, juni. Och sen har det blivit en underdödlighet. Och just nu, det intressanta är att i år, jag satt räkna just på det här nu, så har vi haft ungefär en överdödlighet totalt sett på 1400 personer. Om vi jämför genomsnittet för 2015 till 2019. Det är där vi ligger nu. Och vi kommer att landa i, när året är slut, på, tror jag, någonstans mellan 1000 och 3000 totalt sett i år av överdödlighet. Okay. Och för detta har vi stängt ner vårt samhälle som om det vore krig. Vi har inte gjort en sån här omfattande frihetsinskränkning sedan 1945 när andra världskriget avslutades. Och vilka är riskerna egentligen med coronaviruset? Alltså för att, som du säger då, man kör lockdowns i stora delar av västvärlden. Människor hålls instängda i månader. I Sverige har man haft en mildare variant, men också stora inskränkningar så att säga i det vanliga sociala livet, kan man väl säga. Och hur stor är då risken att dö av coronaviruset? Är det ett dödsvirus som folk påstår? Vad sa du nu, om det är? Är det ett dödsvirus? Alltså är det, är det ett ovanligt farligt virus? Alltså, man kan säga två roliga saker. Roliga är det inte i det här sammanhanget förstås. Men två intressanta saker. För det första, nej, det är inte särskilt dödligt. Hade det här varit 2008, då hade det inte klassats som en pandemi. För 2009 ändrade WHO-kriterierna. Det fanns då tre kriterier. Det ska vara väldigt smittsamt. Och det ska finnas i hela världen. Och det ska ha en hög dödlighet. Man tog bort hög dödlighet 2009. Och då blev svininfluensan en pandemi. Men det var heller ingen pandemi. Och det här är ingen pandemi. Dödligheten. Man kan utgå från, det finns en epidemiolog som är världsberömd som heter John Ioannidis. Han har skrivit en strålande artikel, en sammanfattning av hela pandemin. Och han utgår bland annat från WHO som gjorde en uppskattning i oktober av hur många som hade infektionen i världen. Och då uppskattar man det till 10%. Tar man då antalet döda, rapporterade döda i oktober och dividerar med 10% av jordens befolkning, då hamnar man på en dödlighet på 0,15%. Och John Ioannidis, han uppskattar att dödligheten ligger mellan 0,15 och 0,20%. En vanlig influensa brukar man säga har 0,1%. En svår influensa 0,2-0,3%. Så det här ligger någonstans i den regionen. Medelsvår, svår influensa. Jag brukar säga svår influensa därför att det finns ändå tecken på att det är mer av långtidssymptom, det är längre rehabilitering, det är längre tid på intensivvård än vanlig influensa. Då tänker jag att då ska det nog klassas som en svår influensa, men det är ungefär svårighetsgraden och dödlighetsvärdet. Och det blir ju också då, tror jag, en krock lite grann med jag menar, den vanliga människan på gatan som läser tidningarna har för upplevelse av viruset, tror jag, för att många har fått uppfattningen om att det är extremt dödligt eftersom det är den bilden vi ofta får liksom. Och då är det ju också frågan, det här som du tar upp då, med om man jämför hur många som är infekterade och hur många av dem som dör. Och då hamnar vi på en siffra enligt då en av världens mest berömda epidemiologer på någonting som är i området kring en influensa, så att säga. Ja, det gör man. Och dessutom ska man tänka på något annat intressant. De man då registrerar har ju haft covid i blodet. I Sverige har det gjorts två studier i Östergötland och i Kronoberg.
på alla som har då rapporterats avlidna med covid-19. Då har man funnit att det är bara 15% som har avlidit med viruset som huvudorsak. 15%, där har inte ens viruset haft med döden att göra. Så vi kan redan nu ta bort 15% från den siffra som idag tror jag är 6400. Vi kan plocka bort 1000 redan. Resten då, däremellan runt 70%, då har det varit en delorsak. Jag såg precis idag på Twitter att Storbritannien har också analyserat det här. Där är siffran 12% av de som har dött med viruset som huvudorsak. Och det är mycket större material, det är ju hela Storbritannien. Vi har ju bara tittat på två regioner. Så det ligger förmodligen på en dödlig, alltså att man dör med det som huvudorsak. Tittar vi på Ebola, tittar vi på HIV, tittar vi på rabies, då dör man av viruset till 100%. Mm. Bara för att så att säga ytterligare förklara det. Vad är huvudorsak och vad är en bidragande orsak? Vad är skillnaden? Ja, huvudorsak, det är ju om du egentligen kanske inte har några andra riskfaktorer. Vi vet ju att övervikt, lungsjukdom, hjärt-kärlsjukdom, högt blodtryck och ålder är riskfaktorer. Och det här är precis som vanlig influensa egentligen. Vanlig influensa drabbar också framförallt de som är 70 plus. Och de flesta som avlider har en eller flera riskfaktorer. De är väldigt sköra. De har ofta ganska kort tid kvar att leva. Och det är också ett skäl till att vi har fått en underdödlighet efter den här höga dödligheten i våras. Därför att många av de som avled hade gjort det inom några veckor eller några månader. Så det är de sköraste av de sköra som avlider av det här. Och samtidigt har ju Sverige fått, eller det har varit mycket kritik inom Sverige så att säga, mot äldreomsorgen, att gamla sjuka som bor på äldreboenden har inte fått rätt vård. De borde ha tagits in till sjukhus i större utsträckning. Kan du förstå den kritiken som... Jag håller med om mycket av den kritiken, och det var det som du tog upp här i början. Vi hade en usel katastrofberedskap, där var finländarna mycket bättre. De är vana vid det, de hade kriget in på sig. Det hade inte vi, de hade ryssarna där, va? Ja, då tyskarna fanns väl också där. Och så den har varit dålig. Äldreomsorgen har haft brister i många, förmodligen decennier. Där det inte funnits tillräckligt medicinskt kompetent på nära håll och så. Där det har varit mycket timanställda som inte har råd att vara hemma från arbetet och så. Mycket smittspridning har överhuvudtaget skett från vårdpersonal. Jag menar att vi har haft också mycket smittspridning på sjukhus. Därför att jag tror inte att vi läkare eller sjuksköterskorna eller andra på fikarummet suttit med munskydd. Nej. Det är då man smittar. Det är då man smittar när man sitter en längre tid och umgås. Ja, absolut, och jag kan också instämma i den kritiken liksom, och det är ju inte mot, alltså, det är ju mot organisationen av äldreomsorgen så att säga. Absolut. Enskilda timanställda som inte har fått rätt utbildning i hygien kanske, eller som inte hinner tvätta händerna. Ibland hinner de ju, det var ju en artikel i Sydsvenskan som berättade att personalen är så stressad att den ibland inte hinner gå och kissa när de behöver, va? Så att de aspekterna finns ju i äldreomsorgen, och när pandemin, om man nu får kalla det ändå, kom till Malmö, då gick ju hemtjänstpersonalen fortfarande runt i civila kläder trots att fackföreningen Kommunal har krävt att få arbetskläder i 20 år. Och där minns jag att du tog upp de här sakerna, och det har du helt rätt i. Nej, men det var stora brister, och idag kom ju IVO med sin rapport att i 20% av fallen för de som är mellan 75 och 85 år på äldreboenden så har inte läkarna träffat patienten. Va? Och det är mycket allvarlig kritik. Mm. Sen hur många som på grund av det faktiskt har avlidit helt i onödan. Det är ju svårare, men det är en jätteallvarlig kritik. Så vi har gjort misstag. Och det här
Det har visat på bristerna som vi har inom äldreomsorgen, men även inom hela... En annan brist är ju landstingen som leker monopol med varandra. Våra 21 landsting tävlar med varandra och de har inga lager överhuvudtaget. De tänker inte längre än näsan räcker. Så därför kommer man ju inte igång med testningen. Men jag menar att Folkhälsomyndigheten kan inte råda så mycket över det här, va? Utan det ligger på andra nivåer. Ja, jag minns själv när det då saknades skyddsutrustning i våras, så kände jag mig tvungen att beställa hem munskydd från Kina för på eget bevåg, så att säga. Så jag tog hem 1000 munskydd och delade ut till sjukvårdspersonalen i Malmö och i Lund när det var som mest brist, så att säga. Och då var det ju just det som du beskriver, va, att jag menar, regionerna har otroligt många byråkrater, chefer, mellanchefer, anställda och den typen av personal växer hela tiden, men man klarar inte av såna här saker ändå, trots att man har så många som sysslar med upphandling och den typen. Och det är det som är problemet, det menar jag gäller hela offentliga sektorn, det gäller skolan och polisen också. Alltså att vi som står på golvet, vi är inte med och styr verksamheten, utan det är byråkrater och tjänstemän och folk som faktiskt inte kan verksamheten. Det är dilettanter, va? Och det blir inte bra. Så där tycker jag att det har visat sig, så där hoppas jag ju på att det här kan leda till något positivt. Men sen tänkte jag på, för du ställde en fråga och vi hade ju lite begränsad tid. Varför har det här spridit sig så mycket egentligen? Varför har media gått igång? Varför har politiker gått igång? Varför har läkare också och forskare inte hållit huvudet kallt? Ja, jag vill påstå, och det här är då utifrån mitt arbete som psykiater. Alltså, det har blivit en ångestpandemi. Och psykiatriska tillstånd, och det här är... Det är inte psykiatriskt, men det är ändå psykologi och det är oro och ångest. Smittar jättemycket. Vi människor är ju flockdjur och vi är beroende av andra. Och vi tittar på hur grannen, vad har han och hon ser ut i deras trädgård eller vad det nu handlar om. Eller, vi jämför oss med varandra. Vi vill inte sticka ut för mycket från mängden. I mars så basunerades ut bilder på tv och i media om norra Italien, där patienter dog som flugor, även personal, av det här. Och vi såg bilder som var förfärliga och det var IVA-läkare som uttalade sig: det här är rena helvetet, snart kommer det till er. Vi blev livrädda och vi fick panik. Och det som händer om man nu tittar liksom lite på hjärnan och vad som händer, för det är intressant, då är det ju den delen, den uråldriga delen, där vi reagerar inför att möta den sabeltandade tigern eller björnen eller vargen. Fight or flight, eller att lägga sig ner död, det är de alternativen vi har. Det är jättebra i den situationen när man har någon livsfara hotar. Men det är mindre bra när man sen ska tänka efter och fatta beslut och försöka se helheten. Då är det den delen av hjärnan som heter amygdala fullständigt värdelös. Men den har tagit över den som reagerar känslorna. Och vi har agerat i ångest. Och då blir det inga bra beslut. Och det har ju drabbat kloka människor. Peter Wolodarski, DNs chefredaktör, som jag högaktar, för jag tycker att han är bra på att ta upp mänskliga rättigheter och så. Han har ju helt tappat huvudet. Och han har fått med sig hela ledarredaktionen på DN. Det har blivit ett klassiskt groupthink på DNs ledarredaktion. Det är ingen som säger något vettigt, utom Susanne Nyström. Men alla de andra. Vi har nog olika åsikter om Peter Wolodarskis förtjänster. Men det är en annan... Han har inte utmärkt sig den här gången heller, kan jag väl tycka. Nej. Men ett annat hett tema, det har ju varit lockdowns. Borde Sverige ha stängt ner i våras, och i så fall när? Och absolut inte. Borde vi göra det nu, så som vissa påstår? Ännu mindre. Skulle vi ha stängt ner, då skulle vi gjort det innan vi visste att vi hade smitta, alltså mitten och slutet på februari. För vi fick in väldigt mycket smitta, och det här har man kunnat förstå genom att man har analyserat arvsmassan för viruset. Och så har man gjort ett samarbete med alla laboratorier i hela världen. Vi fick in mycket smitta i slutet på februari från flera regioner som ingen i världen visste hade mycket smitta. Frankrike, England, östra USA. Det fick inte våra nordiska grannländer. Så när man i mitten på februari sa i Folkhälsomyndigheten att nu kan vi inte smittspåra längre för vi har en samhällsspridning,
då var det alldeles riktigt, för att Stockholm hade haft sportlov vecka 9 och väldigt många hade rest utomlands. Även till de här länderna. Vi reser ju ständigt och jämt till London till exempel. Vi är ju de som reser mest dit av alla nationaliteter i förhållande till vår befolkning och så. Va? Så att lockdown skulle man gjort mycket tidigare i så fall. Men dessutom får lockdown så enormt mycket... Alltså tyvärr har vi ju nu, just nu någonting som liknar lockdown tycker jag. Va? Och jag tycker, jag tycker vi går för hårt fram därför att vi får så många negativa sidoeffekter av det här. Vi är återigen sociala varelser. Vi mår inte bra om vi inte får träffa varandra. Får jag bara bryta in där? Du som psykiatriker, har du redan nu kunnat se tecken till att människor mår dåligt av de restriktioner som vi har infört? Ja, det har jag gjort. Jag är ju barn- och ungdomspsykiater. Jag träffar ju gymnasieelever som inte fick gå i skolan i våras och fick ha distansundervisning. Och där är det flera som har drabbats. Jag skulle säga att mellan tummen och pekfingret, 90% av de som har ADHD eller autism, det som kallas för neuropsykiatri, har varit illa av distansundervisning. För de har svårt att organisera och planera. Jag har en patient till exempel som har ADHD och som fick medicinering inför att börja årskurs 1. Det gick jättebra, men den personen var tvungen att hoppa av, alltså göra om hela årskurs 1 på grund av distansundervisningen. Det finns de som, några procent har det varit bättre för, de som har lite social fobi, som alltså tycker det är jobbigt med sociala sammanhang, som en del som har autism har. De har ju haft högre närvaro i skolan när det varit distansundervisning. Mm. Så det är några som har varit positivt, men den klara majoriteten har det varit negativt för. Mm. Jag har också sett de som, och det har inte med, det har med hela den här, de som har tvångssyndrom och som gärna vill tvätta händerna och så mycket. En del av dem har haft behandling som har gått jättebra fram till mars och så bara förstås fallit tillbaka. Så att, men jag skulle säga att den gruppen, av, och då är det återigen de utsatta av barnen som har någon neuropsykiatrisk, det är de som drabbas. Och det är det som, de som drabbas av nedstängningen, det är de utsatta. Det är äldre som är isolerade, alla dessa äldre som har dött helt ensamma, det är ju fruktansvärt. Det är de som, många som är invandrade, som har alltså psykosocialt mer påfrestande, bor mer fler generationer och trångbott, de har drabbats mycket hårdare. Vi har ju sett att dödligheten är mycket högre i alla minoritetsgrupper. Och det här gäller hela världen. Ja, och jag kan bara tillägga där att jag har varit i Spanien under den här perioden, och där är läget fullständigt hysteriskt skulle jag vilja säga. Samtliga tv-kanaler kör nästan, får man intrycket av, dygnet runt med skrämselpropaganda om coronaviruset. De har varit nedstängda i flera månader, total lockdown. Nu är de, har de olika nivåer av karantän som de pendlar mellan. Otroliga restriktioner, alla går runt med munskydd, även på strandpromenaden, de tar av sig det när de ska pussas. Men jag har sett det, så det förekommer. Och, så att det är otroliga ingrepp i liksom deras sociala vara, och med tanke på hur de normalt liksom lever mycket tillsammans, alltså för de äldre, där är det ju familjen som tar hand om de äldre i mycket större utsträckning och så vidare, så är det väldigt många som har farit illa där av den här stränga lockdownen. Och jag det är ju liksom myntets baksida, och de påstådda förtjänsterna med lockdown och väldigt hårda tag, de kan man ju undra över då när... Jag menar, det finns ett 20-tal länder som har haft högre dödlighet än Sverige per capita. Och ännu fler länder som har högre smitta än Sverige per capita. Men som har haft lockdown, som har haft munskyddstvång etc. etc. Men varför i den här diskussionen så kommer man hela tiden få argumentet att ja, men titta på våra grannländer, så bra de har klarat det. Vad svarar du till det? Ja,
Jag svarar att det beror på, det finns många faktorer bakom det och jag tror inte att det är deras restriktioner som är orsaken och att de har haft mer kraftfulla restriktioner. En förklaring är att vi fick in så mycket smitta. Vi hade sportlov vecka 9 i Stockholm. Det var bara Helsingfors av storstadsregionerna man hade det i övriga Norden. Men det är inte lika tätbefolkat som Sverige och de reser inte alls lika mycket utomlands på sportlovet. Dessutom så är det en av världens mest homogena befolkningar i Finland. Och Sverige är ju det nordiska land som har haft i särklass flest immigranter de senaste 15 åren. Så det är också en skillnad att vi har många immigranter som bor tätt och som reser utomlands. Vi fick in den här smittan från de här länderna som ingen hade en aning om. Vi har jämfört med Norge mycket fler människor som är över 80 år i befolkningen. Vi har haft det här med väldigt många sköra, därför har vi haft de här två unika milda säsongerna av influensa före covid-19. Så hade man inte alls i Norge. Och det roliga var att det var ju norska forskare som häromdagen skrev att ja, den där skillnaden i influenserna, det förklarar nog mellan 40-60% av skillnaden i dödstal mellan Norge och Sverige. Och det var så norska forskare som sa det här. Så jag tycker att det är som att jämföra äpplen och päron, och där håller jag med Tegnell att det är bättre att jämföra med Belgien. Därför att vi har en lite liknande, till exempel när det är immigranter och nationaliteter i vårt land. Ja. Och, ja, så att därför blir det tokigt. Men självklart ska vi också, visst, de har mycket färre döda. Det är tydligt. Det är inget att snacka om. Och slutligen då, lite kort. Vad tycker du att Sverige borde göra i dagsläget? Ja, jag tycker att det är tråkigt att regeringen kört över Folkhälsomyndigheten sedan början på november, för det tycker jag de har gjort. Jag tycker inte man skulle ha infört restriktioner om max 8 stycken som träffas. Jag tycker inte riktigt heller man ska införa att alkoholförbud klockan 10. Man kan sköta det på annat sätt. Se till att man håller avstånden. Och det här med max 8 och att man inte ska... Man borde ha tillåtit publik på alla utomhusevenemang, och det är framförallt idrott. För det smittar inte särskilt mycket utomhus, och det här vet ju alla. Jag förstår att det är knepigare med teatrar och konserter och så, definitivt, men det skulle gå om man kunde sörja för att man kan sitta ganska glest, att alla inte ska gå ut samtidigt och så. Den stora smittspridningen, det är Agnes Wold har sagt det här så bra, det är tre stycken F när det smittar. Det är familjen, därför där umgås vi länge, det är lång exponeringstid. Det är på fikarummet på arbetsplatsen, det är också lång exponeringstid. Eller när vi sitter och är sociala. Och så är det på fester. Det är därför att då kommer vi nära varandra. Men det smittar inte ute i kollektivtrafiken särskilt mycket. Till exempel när vi går i affärer särskilt mycket. För det är för kort exponeringstid och vi försöker hålla avstånden. Om vi håller oss till de tre sakerna. Så jag tycker att man har tagit i för mycket, och konsekvenserna blir att det blir en hög arbetslöshet och det blir folk som slås ut från arbetsmarknaden. Och vi kommer att få efterräkningar i 20 års tid av de här kraftfulla nedstängningarna som vi har gjort. Cancer, där vi väntar på att man undersöker för cancer, förebyggande vård, eller folk får vänta på operationer. Eller, och sen tredje världen, eller nu ska vi inte säga tredje världen, men de fattiga människorna i fattiga länder, det är de som drabbas allra hårdast. Barnen som inte får vaccination mot tuberkulos. De fattiga som genom att de blir ytterligare fattiga, där de lever på gränsen, kommer att svälta ihjäl. Och det är miljontals människor. Tack så jättemycket, Sven Roman, för den här diskussionen, frågestunden. Och vi fortsätter att följa vad som händer. Det går bra att följa dig på Twitter där du är väldigt aktiv. Och för jag själv har väl svängt lite grann i den här frågan. Jag är fortfarande väldigt kritisk till hur regeringen har hanterat coronapandemin. Men jag vill också att de människor som vill att man ska stänga ner Sverige, stänga ner ekonomin, nu kan bara titta på vad som händer med barerna när de inte får servera alkohol längre. Folk blir arbetslösa. Och då måste man fråga sig, är det värt det? Ta gärna reda på egen fakta. Undersök själv. Ifrågasätt det som
sägs även i detta programmet. Så tack så mycket och hej då. Ja, stort tack. Hej, hej.